ska tänka mig på platsen 2002 eller? Ja, och klart går bra. Ja, är det här vi ska bo? Kanongrej, vet du. Det ska vara en kille med, som heter Marcus här. Marcus! Marcus! Är det här var det gått plats? Är det här var det gått plats? Ja. Det trodde jag inte. Vem ska vi bo? Ja. Jag har glömt inte. Ja, men vi får gå in och hämta den då. Okej, pojkar, nu ska vi se om vi kan hitta några nycklar någonstans så ni har någonstans att sova. Tjena, jag heter Robban. Jag kommer från Hammarkullen i Göteborg. Jag är här på Vagra Plasti och jobbar första dagen. Och det är rätt bra, va? Men det är lite hullar och bullar dit och dit. Och grejer, man får jobba hårt. Det är jag som får springa mest, va? Det är inte bra. Och sen den här Johnny där borta, va? Han bara sitter. Han kan inte jobba. Inte bra. Tackar för mig. Hej, Jan Olofsson heter jag. Kommer ifrån Vårgårda. Det är min första dag här på Plasten och att vara en deltagare i Plasten år 2002, det kommer bli en spännande utmaning. Hejsan, jag heter Marcus. Jag bor i Stockholm, 24 år. Jag jobbar på Sparbanken i Stockholm. Väldigt roligt att komma här hit till Plasten första dagen och så. Man känner ju inte så många, det är lite spänt så. Men första intrycket jag fick av han, John, han verkar vara en riktig besserwisser. Det återstår väl att se, det blir kul. Ja, jag heter John, jag är 19 år. Jag har precis kommit till Plasten, det är min andra dag. Och det känns bra. Vi kan nog bli bra timme här på natten. Ja, vi har varit här på Plasten med några dagar nu och han är där Johnny, han verkar inte ha med maskinerna att göra. Han sitter bara och gör sina, vad är det nu, bergvärme eller någonting. Han tror att vi ska dra runt hela Plasten själva. Och så, jag känner ju inte alla så noga än, men den där Roger, han är lite, jag vet inte, det är som han inte är inne i gänget, utan man sitter där ute och käkar sina smörgåsar, men vi ska nog kunna få honom på bättre tankar och sådär. Ja, pojkar, här kommer jag med lite jobb. Hör du Marcus? Lille pojk! Vad har jag gjort för fel? Vadå? Vad är det som är fel? Har jag inte lärt dig allt jag kan här? Vad är det för fel? Jag har ju lärt att lägga provbitar i lådan och att plastkulor är det som kommer i början av maskinen. Vad är det som är fel? Är det något fel på min, hur jag lär dig, eller vad är det som är fel? Du har inte lärt mig köra trucken. Yeah!
Hej, hej. Robban här igen. Den här veckan är jag storplastan här på arbetet. Så det har varit mycket bråk och såna här grejer, va? Mellan vissa personer, John och Marcus från Stockholm, som tror att han är tuff, va? De har bråkat lite och nu vill jag att det ska ta slut. Nu får de be om varandra förlåtelser, va? Det var bara det. Tackar. Förlåt, Marcus från Stockholm. Jag skulle inte gett mig på dig på det viset. Jag undrar vad du var frågan om, alltså. Du är ju så illa tyken, bara tykar hela tiden. Du tror du kan allting när du är ute på Simona. Du är två dagar här nu! Du är inte så fräck bara för att du kommer från Stockholm, va? Nej. Du ska inte tro att du kan allting bara för att du springer här borta och sprätter lite. Men storplastan har sagt till att vi måste skärpa oss och då får vi lyda storplastan. Ja, det får vi göra. Ja. Förlåt. Från hjärtat. Ja. Jag ser nog vad du håller på med när du är sprätt.